Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Den här videon är lite speciell. Det är nämligen ett litet experiment. Jag ska spela in hela videon med 360-kameran. Så ni kan vända er om och titta hur mycket ni vill i den här videon. På YouTube, i telefonen så här. Man bara styr telefon eller på datorn så drar man musen. Så ser ni allt möjligt. Ni behöver titta på mig. Ni kan bara hänga med idag. Vi ser ut allt möjligt idag. Jag ska spela in en video till Money to Use. Vi går ner till studion. Sen ska vi iväg till en verksamhet som jag har, för jag ska byta en rem i en tillluftsmotorn till tillluften. Remmen har gått av. Så vi ska byta den. Ni får hänga med. Det är ett experiment. Vi får se om ni tycker det här är ett fränt medium. Eller om ni tycker att jag ska gå tillbaka till att filma med en vanlig kamera. Vi kör igång. Hej. Jag fan måste äta någonting. En banan kan jag ska. Vad ska jag äta då? Jag är så jävla sugen på kaffe. Jag har inte druckit något kaffe på snart 3 veckor. Det är så jävla jobbigt där. Multivitamin. Jag har soffan där. Alltså, havregrynsgröt. Det är fan bland det bästa man kan äta. Inte dyngöt, men har man på lite nötter och lite bär och lite honung och sådär, det är fan rätt gött. Klart, riktigt bra fibrer, gud så fan, binder upp avföringen, håller på att säga. Sådär, nu ska vi gå ner till studion och spela in en liten Money to You-film. Kommer ut på Money to You ikväll, den ligger nog redan ute när den här kommer ut. Jag vet inte, vi får se. Det är fastighetsspecial, by the way, så om ni är intresserade av fastighetsinvesteringar och sådana saker, så gå in och följ den kanalen Money to You på YouTube. Finns även en Instagram-kanal som heter, jag tittar här nere, det är där jag tittar. Money to You .se heter det på Instagram, så gå in och följ det. Fan, blaskar den blev då. Skitsamma, dyngbra start på dagen med gröt. Det är faktiskt det. Så där då, ska vi dra till Karlskoga. Jävlar vad frost det var på bilen. Jag måste ha med mig lite verktyg. Spärrskafte. Sådär. Då åker vi vidare till grannkommun. Perfekt. Och jävlar vad sol och skiner. Jag ser ingenting. Ser vi något? Folk sitter och smäller nu. Yes. Sådär. Då ska vi över till grannkommun, till en verksamhet där, och byta en rem på en tillluftsmotor till fläkten som har gått av. Jag beräknar att det kommer ta ungefär en timme, men ni får följa med dit. Det är ett litet experiment där för att se om det är fränt att kolla på en 360 YouTube-video. Yeah. Fan vad gött det. Det är så jävla gött, solen bara skiner. Det är fredag, bara steker på. Fan vad gött. Hoppas ni har det jävligt gött också. Fan, man ska vara tacksam ändå. Vi bor i världens bästa land.
Vi har det bra. Vi har mat på bordet. Det är typ 25 000 människor som svälter ihjäl varje dag i världen. Varje dag. Och här sitter vi och klagar på att åh, hur fan! Nu höjer du skatten på plastpöser också, så nu kostar det 3 kronor. Mm. Man får ett annat perspektiv när man tänker på hur många det är som svälter ihjäl varje dag. Barn svälter ihjäl varje dag. 25 000 människor. Det är mer människor än vad det bor i hela Kristinehamns kommun. Svälter ihjäl varje dag. Så var tacksamma. Vi är privilegierade som bor här. Fan vilket gött väder det är. Om inte corona tar oss nu så är fan livet riktigt jävla komplett. Så jävla gött. Vi är laddade, vi är tända, du ska uppleva. Så där, då ska vi skruva loss de här jävlarna så ska vi se hur det ser ut. Men jag misstänker att det är remmen som har gått av här nu. Då är vi klara här för idag. Nu ska jag dra hem. Petra ska iväg och köpa någonting till någon hon känner som fyller år. Så jag ska hem och greja lite, redigera lite film och sen ladda upp Money to You-filmen. Så att det här var som sagt bara ett test. Kommentera nedanför vad ni tycker om den här funktionen, den här tekniken. Vill ni att jag ska fortsätta filma i den här tekniken då och då och ladda upp såna här coola 360-videos så ni kan se er omkring och bara liksom känna att ni är med. Då skulle man liksom kunna ta det här vidare. Jag skulle kunna sända live i 360. Jag skulle liksom kunna sitta och spela tv-spel och ni sitter bredvid. Sätter jag upp stativet bredvid mig. Har ni då VR-glasögon på er till exempel så kommer det kännas som att ni sitter i rummet med mig. En ganska frän teknik. Kommentera vad ni tycker. Tycker ni att det var bra så tumma upp klippet också. Prenumerera på kanalen. Ha det bra, hej!